Hej, jag kommer att göra en serie av videos som kommer att handla om varför jag har valt att följa Shia-islam över Sunni-islam. Jag vet inte hur jag ska presentera mig själv, jag är inte känd i samhället eller att folk vet vem jag är, men du kan se detta som en tanke inom dig, en röst som pratar med dig för att se om vad som tas upp här kan stämma eller inte. Islam är uppdelat i Sunni-islam och Shia-islam. Några av oss vet inte detta och några av oss tänker inte så mycket kring detta. Eftersom att det finns två sidor av islam och båda har olika uppfattningar om islam så kan inte båda vara sanna. Eftersom det som skiljer talar om för en icke-gemensam väg. Då måste en vara den ultimata sanningen. Att säga båda stämmer är att säga att Gud kan existera och inte existera samtidigt, vilket inte är möjligt. Det jag först vill ha sagt är att min avsikt med denna jämförelsen är inte att skapa division bland muslimer. Jag tror starkt på att vi bör leva tillsammans, be tillsammans, äta tillsammans, vara vänner inom både trosuppfattningar och inom andra trosuppfattningar utanför islam. En splittring innebär att man inte pratar med varandra, ignorerar varandra och detta är absolut inte vad syftet med denna serien är. Denna serien jag gör som handlar om min jämförelse mellan Sunni-islam och Shia-islam är som vilken annan jämförelse som helst som man gör mellan islam och andra religioner. Meningen med detta är att hitta Guds sanna väg som Gud skickat för oss. Det vill säga att hitta Gud och resten då att vara bra mot varandra och respektera varandra. Mellan en själv och Gud, vem är jag? Kallar jag mig för en muslim enligt Sunni-islam eller enligt Shia-islam? Detta är syftet, att hitta en väg mellan en själv och Gud. Att hitta svaret ska vara mellan en själv och Gud, det vill säga det man kommer fram till är något man ska ha inom sig själv, men fortfarande då kunna ha en levnadssätt som samarbetar med andra trosuppfattningar i det vardagliga livet, genom att vara god, leva i harmoni med andra, vare sig det är att man är bland ateister, kristna eller vad som helst. Gud nämner själv i Koranen att hans religion talar för barmhärtighet och kärlek. Det finns ett fint tal från Imam Ali tillhörande profetens familj och han säger att en person är antingen en broder i tron eller en jämlike med andra människor som inte delar samma tro. Det betyder att vi ska behandla alla människor med respekt och rättvisa oavsett tro. Om någon delar samma tro som en själv är man bröder i tron. Om man inte gör det är man fortfarande jämlikar som människor. Detta tal betonar vikten av mänsklig gemenskap och respekt för alla, oavsett ens religiösa övertygelse. Detta är balansen vi bör sträva efter gentemot alla människor. Shia-islam nämner att det är viktigt att leva i harmoni med alla oavsett tro, så länge det råder fred inom en grupp av olikheter och inga former av orättvisa, förtryck eller andra negativa överträdelser förekommer, och definitivt lär Sunni-islam detsamma. Jag ska presentera min syn och analys i denna serien med gott uppförande och med respekt, och jag hoppas att jag inte förekommer som arrogant. Det är inte min avsikt. Min avsikt är att bara förklara varför jag valt en väg över den andra. I min situation så är det så att min familj är sunnimuslimer och jag själv var det innan min personliga sökning. För någon annan så kan det vara så att en sökning ledde en från Shia-islam till Sunni-islam. I vilket fall som helst borde var och en av oss som är muslimer ta ansvar för att svara på denna fråga om Sunni-islam och Shia-islam med sig själv. En genuin resa mellan en själv och Gud. Det jag tar upp här kan du antingen hålla med om eller inte, och du har rätt till att besluta för dig själv vad du förhåller dig till. Jag dömer inte och har inte rätt till att döma. Jag nämner vad jag förhåller mig till och du kan med ditt intellekt se om vad som presenterats här stämmer eller inte. Varför är det då bra att analysera det här ämnet mellan Sunni-islam och Shia-islam? Det är för att alla trosuppfattningar, vare sig från kristendomen, judendomen, hinduismen, mellan Sunni-islam och Shia-islam, nämner sig vara den sanna vägen som kommit från Gud. Men logiskt kan en väg från Gud ha kommit till mänskligheten och för de andra vägarna till att vara från någon annan än Gud. Så eftersom det är sant att Gud har skickat en väg och inte många motsägande vägar, då att följa denna väg som verkligen är från Gud kommer öppna upp spiritualitet, närhet och lycka med Gud i den renaste formen och mer förstärkt än en annan väg som inte kommer från Gud. Hur vi vet tydligare att Gud endast har skickat en väg och inte mer är genom att analysera en trosuppfattning med en annan för att dra slutsats att antingen har Gud skickat den ena eller den andra och inte båda. Exempelvis i en väg så står det att Gud har beskrivit sig själv som en människa, medan i den andra vägen så står det att Gud inte gjort det. Så antingen är Gud en människa som den ena vägen beskriver eller inte som den andra vägen beskriver.
Vi förstår här att denna exempel har två olika trosuppfattningar. Antingen är Gud en människa eller inte. Gud kan inte beskriva i sin väg att Gud är en människa men samtidigt inte. Så den vägen eller den trosuppfattningen som är korrekt i sitt påstående, om man följer det så kommer man få en sannare relation med Gud än att förhålla sig till det som inte skulle tillhöra en sanning. Det är som en nyckel och ett lås. Vägen är nyckeln och låset är Gud. Så om vi har rätt struktur och form på nyckeln, det vill säga korrekt väg, så kommer låset att öppnas. I detta fall då Gud. Vi har då nått Gud och inte någon annan. Så vad bättre än detta kan man få då Gud är den ultimata sanningen i att han existerar. Vägen som leder till Gud kommer ge kunskap, visdom, renhet i den högsta möjliga formen, eftersom vägen som leder till Gud är vägen som Gud har skickat. En väg som påstår sig komma från Gud men är från människan, om man följer det människan har skapat, så kommer denna väg endast leda till den människan som skapat denna osanna väg. Vi kommer då inte att nå Gud, vi kommer att nå den som skapade denna osanna vägen. Någon som inte kan hjälpa oss i vårt inre, i vår lycka, i vår kunskap och potential till utveckling, för att den vägen som inte kommer från Gud är en väg som inte har skapat universum och allt liv, men också att denna väg inte har en korrekt vägledning att följa. Varje väg eller trosuppfattning som inte är från Gud är att leva ett liv av illusion, och att förhålla sig till den väg som Gud har skickat är att leva i verklighet, vilket kommer öppna upp medvetande och förståelse i högsta möjliga form. Så vart än denna väg från Gud är så är det definitivt bra att hitta det. Om någon då inte förhåller sig till Guds sanna väg så betyder det inte att man har dömts till Guds vrede. Istället är det så att Gud är rättvis, dömer varje människa enskilt och korrekt baserat på en situation, tankar, sitt förflutna och livsstil, men även fler faktorer. Så om någon kan söka inom sig om Gud och Guds sanna väg så finns godhet i det, och om någon inte kan göra det då är det så att Gud dömer rättvist och korrekt. Gud är kärlek. Det som också kommer att nämnas här i introduktionsvideon är att den sidan av islam som är logiskt sann, så kan vi inte baserat på majoriteten av folk, kärlek till familj eller egna riktlinjer välja den andra sidan som inte anses sann. Jag ska ge 3 exempel. Om logiken säger att 2 + 2 är 4 men majoriteten av människor säger att 2 + 2 är 5, bör vi inte följa majoriteten utan istället förstå att 2 telefoner adderat med 2 telefoner är lika med 4 telefoner. Om logiken säger att 2 + 2 är 4, men vår familjemedlemmar som vi har levt med i över 20 år och som vi älskar så mycket säger att det är 5, så förstår vi också att vi bör förhålla oss till logiken att 2 + 2 är 4. Slutligen, om logiken säger att 2 + 2 är 4, men våra egna riktlinjer eller en själv vill att det ska vara något annat, förstår vi tydligt att om vi ger oss själva rollen att vara i centrum, kommer vi inte alltid att fatta rättvisa och korrekta beslut. Vi är inte heller skaparen av universum och allt liv för att bestämma vad som är sant för hela mänskligheten. Så det är genom logik och djupa reflektioner som vi kan inse en sanning. Intellektet inom oss viskar ett rättvist svar, även emot oss själva, medan följandet av våra egna riktlinjer och känslor kan leda till förtryck och orättvisa mot andra. För mig att komma fram till det svar inom islam som jag förhåller mig till är att jämföra fundamentala skillnader mellan sunni-islam och shia-islam och med logiken dra en slutsats. Detta är hur vi gör med vilken religion som helst för att komma fram till islam. En muslim måste jämföra islam med andra trosuppfattningar för att komma fram till att islam är det sanna, för om vi inte jämför, hur kan man veta vad man förhåller sig till är det korrekta om inte alla vägar har blivit analyserade, sida vid sida mot varandra? Och när vi jämför då exempelvis islam med en annan religion så drar vi inte slutsatsen att islam är det sanna för att våra föräldrar är det eller för att man själv föddes som muslim. Istället kommer man fram till en slutsats med logiska diskussioner. Bara som ett kort exempel i allt detta så ska vi här utföra en jämförelse och med logik inse en sanning. Jämförelsen är: vem har skapat universum och allt liv? Är det någon eller inget? Utav denna jämförelsen så kommer jag personligen fram till att det logiskt är någon som har skapat universum och allt liv än att inget ska ha gjort det. För inget är inte ens något för att kunna skapa något. Inget är inte ens potential för att tillbringa något. Har ingen vilja eller intellekt för att kunna skapa något. Från inget kan inte något komma, men från någon kan något komma. Så på samma sätt kommer det som tas upp här om sunni-islam och shia-islam ha samma tillvägagångssätt i analys om min sanning.
Innan vi går in på de fundamentala skillnaderna mellan sunni-islam och shia-islam som jag då kommer att diskutera om i nästkommande videos, så ska jag först nämna några likheter. Både sunni-islam och shia-islam tror på en Gud och att Gud har skickat profeter från profeten Adam till profeten Muhammed, den sista profeten för båda trosuppfattningar. Sunni-islam och shia-islam delar på en gemensam tro om att Koranen är bevarad och oändrad och att Gud har kommit med heliga skrifter innan Koranen som Bibeln, men att de tidigare skrifterna har blivit ändrade. Både sunni-islam och shia-islam tror på domedagen, paradiset, helvetet, änglar och demoner och andra osedda ting. Det är viktigt för en sunni-muslim och en shia-muslim att be sina 5 böner, fasta under månaden Ramadan och ge pengar till de fattiga och de behövande. Resa till Mekka för att utföra hajj och säga trosbekännelsen inom sig att det inte finns någon Gud förutom Allah och att profeten Muhammed är en tjänare till Gud, den sista profeten. Skillnaderna uppstod efter profeten Muhammed. En skillnad är att sunni-islam följer Abu Bakr som den första efterträdaren till profeten Muhammed, medan shia-islam följer Imam Ali som den första efterträdaren. Profeten Muhammed levde för över 1400 år sedan. Det finns ett mellanrum mellan oss och profeten Muhammed. Så för att kunna nå vår profet och förstå hans levnadssätt så krävs en kedja av berättelser från andra för att komma fram till honom. Enligt sunni-islam så tas berättelser ifrån framförallt följeslagarna och fruarna av profeten Muhammed, men även en handfull av berättelser från profetens familj för att nå till profeten Muhammed. Medan shia-islam följer Koranen och profetens familj i Imam Ali och hans avkomma endast, och detta utifrån sunni- och shia-källor som nämner att vi enbart ska följa dessa två för att inte gå vilsna. Så shia-islam förhåller sig till berättelser från en efterträdare ur profetens familj som kommer till varje tid och för varje folk efter profeten Muhammed för att nå profeten Muhammed och hans levnadssätt. Om vi går tillbaka till första efterträdaren till profeten Muhammed, så genom att då välja antingen den ena från sunni-islam eller den andra från shia-islam, så är vi uppdelade till att tro olika gällande de fundamentala ämnena jag nu kort ska ta upp om som frågeställning, för att sedan diskutera ett ämne i taget per video. Så 6 fundamentala skillnader ska diskuteras. Dessa är följande. Lämnade profeten Muhammed efter sig en efterträdare eller inte? Vem är det som väljer efterträdarna till profeten Muhammed? Är det Gud eller människor? Är representanterna i religionens väg som väljs efter profeten Muhammed, efterträdarna så att säga, är dessa syndfria så att det kan då sägas att alla tider kommer med en syndfri representant i religionens namn, eller är det inte syndfria? Finns det en representant, en auktoritet i religionens namn till alla tider eller inte? Och är alla tiders representanter i religionens namn gudomliga auktoriteter, det vill säga att alla tider har någon som representerar folket genom att få order och ha kontakt med Gud eller inte? Kan vi någonsin se Gud eller inte? Och till slut, vem är den första efterträdaren till profeten Muhammed? Är det Abu Bakr eller Imam Ali? Av det vi kort har jämfört nu för de 5 första fundamentala skillnaderna, utan någon som helst analys, vilket svar inom varje ämne talade ditt inre för dig om vad som anses korrekt, bara genom att höra skillnaderna utan någon påverkan om du är en sunni-muslim eller en shia-muslim. För den 6:e fundamentala skillnaden om vem den första efterträdaren är, kan vi inte ännu svara på med reflektion eftersom det krävs bevis från böckerna på vem vi bör följa som den första efterträdaren. Jag personligen tror på att de resterande ämnena går att svara på redan nu kring vad som är logiskt. Som ett exempel på vad jag menar, vad skulle vara logiskt? Om det är Gud som väljer efterträdare till profeten Muhammed, eller är det människor som kan välja efterträdarskap? Vad en kan göra är att åkalla Gud för ett svar. Gud nämner i Koranen att om vi tillkallar honom så kommer Gud att svara. Men ett villkor är också att eftersom andra koranverser finns och allt ska hängas ihop, så kommer Gud ge svar endast om Gud vill vägleda en gällande den här frågan om sunni-islam och shia-islam. Därför kommer Gud kanske inte alltid att svara på denna fråga om vägledning om någon tillkallar, men åtminstone borde en ödmjukt och genuint testa att fråga, för bara faktumet över att vi inte vet om Gud kommer att svara är det värt att testa.
För både sunni och shia-islam så är Koranen huvudboken. Den är detsamma för båda från Gud, men förklaringen av Koranen och profetens levnadssätt är dokumenterat i separata olika böcker, vilket betyder att sunni-islam förhåller sig till deras egna böcker av berättelser om Koranen och profetens levnadssätt, och shia-islam med sina böcker utanför Koranen som då förklarar Koranen och profetens levnadssätt. Mestadels av förklaringen till Koranen och profetens levnadssätt i sunniböcker kommer från följeslagarna av profeten, medan för shia-islam i deras böcker om Koranen och profetens levnadssätt tas från profetens familj. Båda sidor av islam tar upp i sina böcker om de 6 ämnena jag lyfter upp i denna serien och vad respektive förhåller sig till för svar om dessa. Så för att göra det förståeligt så har jag tagit upp vad sunni-islam har för svar om de 6 ämnena och vad shia-islam har för svar kring de 6 ämnena, sida vid sida för att jämföra och ta det som låter logiskt. Det kan finnas 1 eller 2 ämnen som inte har referens på vad sunni-islam eller shia-islam har för svar kring ämnet, men jag kommer att göra rättvisa i att berätta exakt vad sunni-islam och shia-islam tror om respektive ämne, även om referens inte finns. Lite mer om hur jag drar slutsats kring vad jag anser är den sanna sidan av islam är för mig att jämföra olika trosuppfattningar för att sedan med logik välja den ena över den andra. Gud nämner i Koranen kapitel 39 vers 18: "Det som lyssnar på tal och följer det bästa, dessa är vägledda." För att kunna följa det bästa talet så måste olika tal jämföras för att komma fram till det bästa talet. Så en jämförelse är viktig, annars hur ska en muslim komma fram till om det muslimen förhåller sig till stämmer, om inte för att jämföra med andra trosuppfattningar. Och när man jämför så är det då essentiellt att med intellektet över sina luster och känslor hitta en sanning. Muslimer kommer fram till att islam är sanning genom logiska diskussioner och inte genom något annat. Så detsamma är det viktigt att med logiken ha ett svar mellan sunni-islam och shia-islam. I nästkommande videos ska jag presentera mina svar kring varje ämne. Ett ämne per video ska analyseras, varför ett påstående över det andra inom respektive ämne låter logiskt för mig. Jag kommer att avsluta serien med en slutsatsvideo. Jag uppmuntrar en till att reflektera över den videon man har gått igenom innan man tittar på den nästa i serien. Som sagt, du kan hålla med eller inte gällande vad som presenteras här från början till slut och ha rätt till att tro på vad du vill. Se med ditt intellekt om det som tas upp här kan stämma eller inte. Jag är inte Gud, jag skulle aldrig döma någon till antingen ett paradis eller ett helvete. Det är inte upp till mig. Var och en av oss har sin äventyr med Gud, olika tankar, olika levnadssätt, olika förflutna, olika situationer och så vidare. Endast Gud kan döma var en ska hamna i ett nästkommande liv. Även om den ena trosuppfattningen är sann över den andra och en inte förhåller sig till det som anses sant, så kan detta vara för många anledningar till varför man inte förhåller sig till det som anses sant. Och det kan också vara så att Gud baserat på individuell nivå kan ge någon ett paradis även om den personen aldrig insåg sanningen. Endast Gud vet och ger rättvis dömning. Har jag hört meddelandet och kunde jag ta ett beslut eller inte? Var informationen klar om Guds väg eller inte? Kunde jag analysera de olika vägarna som finns till Gud eller gav livet mig inte en chans? Alla dessa frågor tar Gud hänsyn till när Gud dömer en. Men som tidigare sagt också, förutom då att Gud är rättvis över en situation, så är det såklart bra för en själv om man kan söka kring vad man bör följa, för att endast med en sanning så är det möjligt att aktivera ens potential kring alla fält av ens liv och kunna komplett förstå ens relation med Gud. För är det inte så att en med sann tro är närmare Gud än en som har en annan tro som inte är från Gud? Och såklart när jag säger detta påstående så menar jag att om man jämför 2 personer som båda är goda och rättfärdiga, så kommer den som har en sann väg till Gud vara närmare Gud än den som då inte har en väg från Gud. Och sen att ta ett beslut kring vad som presenterats här, det vill säga förstå om det är sant eller inte, kan ta upp till år. Man måste reflektera ordentligt. Och vissa gånger är det så att även om något låter logiskt så är det inte alltid så att vi vill följa det logiska. Vad ögat kan se som sanning, det vill säga vad som är logiskt att förhålla sig till, inte alltid är hjärtat villig att acceptera, men det tar tid. Jag vill i förväg be om ursäkt om jag på något sätt i nästkommande videos uttrycker mig med fel val av ord när jag diskuterar dessa ämnen. Jag uttrycker mig inte alltid perfekt. Jag är inte perfekt. Endast Gud är perfekt. Förlåt mig också för språkliga fel i mitt tal och allt störande ljud från bakgrunden. Ibland är detta oundvikligt.
Det kan också vara så att jag av misstag har angett fel referenser till det som beskrivs här, så jag rekommenderar att man själv söker efter de uttalandena som gjorts här för att hitta den korrekta referensen och säkerställa att det verkligen nämns som bevis till det som beskrivs här. Men förhoppningsvis är allting korrekt. Som ett exempel på vad jag menar är om det står i Koranen kapitel 21 vers 107 att profeten Muhammed skickades av Gud som nåd till folk, men jag nämner en annan vers än den korrekta, så verkligen kolla upp så att det är rätt källhänvisning till där jag har nämnt källor. Men förhoppningsvis så är allt i dessa videos i förhållande till källhänvisning korrekt. Jag hoppas och med de intentioner jag har, vilka inte är dolda för Gud, att denna videoserie är gjord med rätt syfte. Man kan antingen själv söka inom sig i denna fråga om sunni-islam och shia-islam, i vilket man alltid ska göra, eller lyssna på denna serie och med hjälp av sitt intellekt avgöra om det som presenteras här är sant eller inte. Men också kan man be till Gud för att bli vägledd till hans rätta väg.